Thomas Forsberg, ekonomisk krönikör på Sydsvenskan. Idag är det stämma i Telia Sonera. Varför är det så mycket uppmärksamhet kring det? De har ju haft ett ganska turbulent år med de olika affärerna, framförallt i Uzbekistan, och misstankar om att pengar kan ha hamnat i diktaturens kassa. Och nu står man inför en stämma där större delen av styrelsen byts ut efter en kritisk rapport som kom för några månader sedan. Klarar den nya styrelsen av att reda ut de här problemen som bolaget är indraget i? Det återstår ju att se. Det är det som är spännande. Den gamla styrelsen var full av mycket tunga näringslivsprofiler och hade ju uppenbarligen ändå svårt att riktigt hålla styr på bolagets ledning, och vilket ledde till att vdn fick avgå efter den här rapporten som kom. Och nu väntar ju alla att se vad Marie Ehrling, som är nominerad som ny ordförande, och den kanske betydligt bredare styrelse som föreslås, vad de ska kunna uträtta. Den grupp i näringslivsdebatten som företräder och gillar mångfald, det har ju tagit den här styrelsen som ett exempel på att kan Marie Ehrling och den nya styrelsen reda ut det här, ja då är det dags att släppa fram fler kvinnor och personer med annan bakgrund in i styrelserna, medan kritikerna tycker att den är lite för lättviktig och inte har tillräcklig erfarenhet. Så den här frågan är egentligen större än bara Telia och vad som händer med deras styrelse. Det kan påverka många fler bolagsstyrelser på sikt. Avslutningsvis, efter alla de här affärerna, kan man med gott samvete fortfarande vara aktieägare i Telia? Det där är spännande, både aktieägare och kundperspektiv. Vad gäller aktieägarna, där får man ju ta ställning till om man tycker att moralen i de affärer man har gjort och den upprensning som nu sker i styrelsen, om det räcker. De etiska fonderna har ju haft lite svårt att bestämma sig och gått åt olika håll. När det gäller som kund så blir det här ju ett spännande mått också på om diskussioner om företags samhällsansvar egentligen betyder något, när man sitter bunden i ett kanske abonnemang på 2 år, och byter man verkligen sin mobiloperatör på grund av misstänkta skumraskaffärer och polisens förundersökningar. Jag är inte så säker på att allmänheten har brytt sig så mycket. Även om affären i sig är spektakulär, så tror jag inte det är så många som har rusat iväg till en annan operatör.